Hej och välkommen till Ballas Käke. Huggeligen, alltså vilken värma det har varit. 30 grader, över 30 grader. Så varmt, så varmt. Det är nästan så jag längtar efter vinter igen. Ja, men vi ska inte prata väder, vi ska prata om mat. Och jag hade dem i spet igår. Fantastiskt gott. Och ikväll, jag tänker, jag skulle använda det. Men jag vet inte än, om jag inte bestämt än om det blir kött eller om det blir fisk. Jag tror att det blir fisk. Jag tänker göra en risotto faktiskt med de resterna som är där. Så jag gör bara saltvatten som får koka och så matar jag på själva ris. För det är så mycket smak där i fiskspet där. Så kommer jag att ta flera av sådana tomater för jag har massor med. Kommer använda sparris också. Så det är bara att sätta igång. Jag kommer att skala vitlök och schalottenlök och finhacka. Sen får ni följa med. Hej så länge! Nu är jag klar. Färdighackad. Vitlök och schalottenlök. Och så har jag de sparris som är kvar. De är väldigt crunchy och det vill jag att de ska vara. Så jag kommer att bara dela när min risotto är klar. Så kommer jag att dela på. In med det i olivolja. Och där som sagt har jag bara vatten som kokar här. Som jag kommer att mata in i min risotto. Och i vatten kommer jag inte ha någon buljong överhuvudtaget. Jag kommer bara ha salt. Inget mer. För det, jag vill ha det smak från fisk och sparris, tomat och sötma. Så jag kör utan. Så därför fräsa är det lite grann. Vin är. Och det är redo också. Så ja. Häng med så kommer jag tillbaka igen. Kolla här. Jag skulle öppna paketet från riset. Och kolla. Den tippar. Så Alva Käk är fullt. Välkommen till Ballas Käk. Så. Nu är det fräst här lite. Jag har städat golvet och så på med riset. Här vid sidan om har jag en till stekpanna. Som jag kommer ha olivolja. Jag kommer ha de små tomater och fisk. Så när risotto är klar så lägger jag på bara alltihop och blanda. Det ska inte koka någonting för den är klar. Så nu har det fräst lite. Så in med vitt vin. Lullig på unga. Så. Och sen är det bara mata på med min saltvatten som jag har här. Min risotto kokar på här. Här har jag stekpanna. Och de vilken tomat som jag kommer inte att dela. Jag lägger hela tomater och du får fräsa här. Sen kommer jag att lägga på vad heter fisk och sparris. Det matar jag på.
de får koka här eller stekas. Och sen svartpeppar. Och så hittade jag min Amanda musslor i frysen som jag förkokte. Och det vill jag också ha i min fiskrisotto. Så det kommer jag att lägga här i pannan. Så. Tillsammans med tomaterna. Här ska jag också ha svartpeppar. Och sen är det bara att vänta tills det är klart. Min risotto börjar bli klar. Så här är det mina tomater och musslor och vitlöksklippte. Nu tar jag fisk och börjar så med hand. Så. Sparris har jag också delat. Så lägger jag på. Så jag sparar två sån och en sån tomat till garnering. Så in med fisk där. Inte alldeles för små bitar. Och det, man får en sån där pangmiddag med resterna. Och risotto blir så, så god. Så. Så snart är det dags att blanda i allt upp i risotto. Och så lite smör. Då är det middag klar. Bara på resten. Nästan. Så. Nu blandar jag alla dessa goda. Kolla risor det blir med frukt. Vad heter saft från tomaterna och... Så. Och lite smör. Så är min risotto klar att servera.